Människan är innerst god. Människan vill innerst leva i fred. Gå till mjölkbutiken, prata bort sin dag med en granne, klappa en hund i parken, spänna oxar för plogen, ta familjen till zoo, arbeta och få sin lön, köpa en flaska vin och gå hem. Människan vill organisera sig på bästa sätt, utåt och inåt, med demokrati, vänskap, medinflytande, ringa på, låna socker, gifta bort barnen och hålla kalas, dansa och sjunga, gunga i sitt nätverk som i en hängmatta, livet ut, få sällskap till graven, vila ut i vigd jord. Det är vad människan vill. Överallt vill människan och önskar hon det goda. Se fjärilar, fåglar, hjortar och himlar. Men människan är ytterst ond. När hon vill ha, när hon vill ha mera, när det går henne emot, när hon inte får som hon vill, när det rinner till, när hon ser blickar i ögon, när hundarna morrar, när trängsel uppstår, när hot kommer, när hon känner olusten, när hon blir främmande, när maten tar slut, tobaken tar slut, kläderna slut, allting slut, när hon tror att hon ser ont i luften, när hon är ond, när annan svarar med ont, när hon ser kråkor, korpar, gamar, när hon hör muller, när hon är tränad, när hon är drillad, när hon låter generalerna bestämma, hormonerna bestämma, när hon vill hävda sig, när hon blir lurad, skamfilad, dumslagen, förvildad, fördjurad, självmördad, då. Och det onda är oförklarligt, men det goda är ett mirakel, och det goda är regel. Men det onda är inget undantag. Och människan är mest av allt osäker, ängslig, lättskrämd och svårtröstad. Hon tror så lätt att det goda är ont, att det onda är gott. Hon vet inte vad hon har, och ännu mindre vad hon får. Inte ens när hon vill illa blir det som hon har tänkt sig. Människan behöver hjälp. Kostym fastän du längtat hela livet att bli ren, att få bli ren. När du gråter lite granna, är det sanningen? Då är det sanningen som plågar dig, min vän. Du möblerar ditt hem som om det var en katalog där ni
mina änglar skulle hitta dig till slut en vacker dag. När en fet och präktig fluga tar sig in i skymningen, då är det sanningen som surrar, lilla vän. De betalar dig med guld för att du stod i deras fotmagen ute, för det är så fint i deras grus runt deras hus. Men först när myrorna tar över i planteringen är det sanningen som råder, lilla vän. Och att de vet så väl, och på ett tekniskt magasin har du en livstidsprenumeration. Men det blir skinn på din choklad i alla fall, din stackars vän. Det är på så du lär känna till slut, och en professor trillar ner ifrån sitt allra högsta tal. Och du ska glömma bort din blodgrupp och ett larvigt dokument som du förväxlade med sanningen, min vän. Först var ska tv-apparaten stå så tyst och svart och dum, likt en försäljare som sålt allting så ingenting blev kvar, likt en som sprungit hela vägen upp för trapporna men aldrig väntat sig besök av sanningen. Thank you.